Den här gången ska vi titta på olika separationsmetoder. De fem vi ska titta på är filtrering, sugfiltrering, separation med skiljetratt, indunstning och destillation. Och vi ska titta på när man använder dem och hur man använder dem. De första två, filtrering och sugfiltrering, de används för att separera ett fast ämne från en vätska i en heterogen blandning. Alltså med andra ord, till exempel sand i vatten. Sugfiltreringen är snabbare, särskilt om vätskan är trögflytande. Men den fungerar även om vätskan inte är trögflytande. Det går bara mycket snabbare. Om man använder en skiljetratt, då kan man separera två vätskor som inte är blandbara med varandra. Till exempel olja och vatten. Om man har ett ämne som är löst i vatten men är mycket mer lösligt i olja, då kan man flytta det mellan faserna. Kommer vi till organiska kemin i kemi 2. För att koka bort en del eller hela vätskan från en blandning av en vätska och fasta ämnen, då kan man använda sig av indunstning. Då värmer man på den och kokar bort vätskan. Destillation, då har man en flytande blandning av flera vätskor med olika kokpunkter. Och då kan man separera dem från varandra. Vi börjar med filtreringen. Man använder en e-kolv och en tratt och ett filterpapper. Filterpappret viks två gånger så att det blir en liten tårtbit och sen öppnar man upp den till en kon. Stoppa ner filterpappret i tratten och blöt det så att det ligger på plats. Sen häller du i vätskan du ska filtrera. Häller du längs en glasstav så skvätter det inte så mycket och du lättar ordna. Men var försiktig så du inte petar på filterpappret med glasstaven går sönder. Vätskan som hamnar i e-kolven kallas för filtrat. Om du har en mer trögflytande vätska eller bara vill att det ska gå snabbare för att du har stora volymer, då kan du använda dig av sugfiltrering. Då har du en e-kolv med sidorör. Och den sidoröret kopplar du in med en vattenslang till en vattensug. Sen har du den speciella tratten som är i keramik och har en perforerad bottenplatta. Och där lägger du på ett filterpapper som precis passar i botten av tratten. Sen sätter du trattens pip genom en gummikork med ett hål i mitten och sätter fast ordentligt. Sen när du startar vattensugen, då kommer vätskan att sugas genom filterpappret ner i tratten. Var försiktig när du stoppar in trattens pip i gummikorken. Om du tar emot för mycket och du försöker pressa på, då kan den gå sönder och då skär du dig nästan alltid. En skiljetratt använder man, som jag berättade, när vätskor som inte är blandbara, typ olja och vatten. Skiljetratten har en stor överdel men en smal nederände och en kran. Och det är viktigt att inte ha en kork i när man verkligen separerar. Ibland stoppar man in kork för att blanda om vätskorna, men när man separerar då måste man ta ut korken, annars kommer det inte fungera. Och släpp igenom vätskan långsamt när du börjar närma dig kanten när de separerar sig från varandra. Annars riskerar du att få med för mycket vätska. Indunstning. Då har vi en värmetålig porslinsskål, en trefot och en bunsenbrännare. Man hettar upp den och vätskan avdunstar och kvar blir det fasta ämnet som är över. Man kan även göra det här utan en värmekälla. Till exempel genom att bara ställa in någonting i ett dragskåp. Men då tar det mycket längre tid. Men det kan vara bra om det är en brandfarlig vätska som man vill bli av med. Då vill man kanske inte ha en öppen låga i närheten. Slutligen har vi destillation. Den är lite mer komplicerad än de andra metoderna. Men den tillåter att man separerar vätskor som man annars inte hade kunnat separera. Och då har man en kokflaska med kokstenar i botten. Och de kokstenarna är små stenar som är till för att den inte ska stötkoka. Sen värmer man på vätskan där
Man har en termometer för att kunna ha koll på att temperaturen inte går upp för mycket. Man försöker hålla en viss temperatur beroende på vilken vätska man vill att ska gå över. Sen kommer den upp och kommer in i en kylrör där man har kylvatten. Man pumpar igenom kallt vatten och då kondenserar vätskan, ångan ner till vätska och droppar ner i en flaska i slutet. Och då får man destillatet i flaskan.